Hej Sara. År börjar lida mot sitt slut också här på Concordia. Och mycket har vi haft på gång. Och ett av de projekt som har rotts i land är ju lanseringen av varumärke. Världens bästa plats. Absolut, världens bästa plats som består av Comtrivs Lyckas. Och det här har vi ju testat i flera etapper, flera omgångar med olika grupper och människor. Och verkliga testet var ju för några veckor sedan i Uleåborg då vi var på en rekrymässa där och träffade ett par hundra människor som vi berättade om världens plats, världens bästa plats. Och just det här Comtrivs och Lyckas, kan du öppna upp lite mer om de här spetsarna? No, precis, världens bästa plats, det är ju Jakobstadsregionen och den är världens bästa plats för att hit kan man komma. Antingen som arbetssökande, hitta arbete eller som turist och få upplevelser. Här trivs man eftersom alla byggstenar för ens vardag finns på plats här. Och här kan man förverkliga sig själv och lyckas utgående från sina egna förutsättningar. Kom, trivs, lyckas. Fint. Ja, seutumarkkinointi kuuluu niin sanotusti Concordian perustoimintaan, mutta myös hanketoiminta on tärkeä osa Concordian toimintaa. Mitä on meneillään hankerintamalla? No niin, siellä on varsinkin vene- ja elintarvikeala. Heidän kanssa me tullaan tekemään paljon töitä ensi vuonna. Meillä on vasta saatu rahoitusta hankkeelle, jonka tarkoituksena on terävöittää kahden Pietarsaaren seudun tärkeän klusterin toimintaa ja tulevaisuutta myös. Eli yhdessä toimijoiden kanssa mietitään, mitä voidaan tehdä vielä paremmin, jotta yritykset, venealan yritykset, venealan alihankkijat sekä myös elintarvikealan suuret toimijat ja heidän alihankkijat pärjäisivät vielä paremmin vientimarkkinoilla jatkossakin. Hauska, kiva. Onko jotain muuta vielä? Totta kai on. Me tulemme tekemään töitä myös Alholmenin alueen toimijoiden kanssa ja siellä ruvetaan tähtäämään sitten vielä pidemmälle tulevaisuuteen. Eli me halutaan selvittää ihan kunnolla materiaalivirtoja ja sivuvirtoja ja voisiko niistä kehittyä hyvää bisnestä tulevaisuutta ajatellen, unohtamatta energiavirtoja. Kiitos siitä. Ja vielä yksi. Vi har också ett Botnia Green Energy som startar snart. Och det här är ju ett fantastiskt fint projekt som sammanbinder oss med Kvarkenregionen och energibolagen och tar sikte på att hitta nya sätt att jobba fram energiformer för industrins behov i framtiden i både Jakobstadsregionen men också i hela Kvarkenregionen. Intressant. Om vi återgår lite till basverksamheten så har vi företags- och regionutvecklingen. Vad ser du kommer hända där under nästa år? Företagsutvecklingen är vårt rågbröd. Och det bygger vi all annan verksamhet i Concordia. Concordias och regionens uppgift är att se till att företagen trivs, mår bra och fortsätter att investera. Så det är vårt rågbröd. Allt från det att vi startar upp företag, coachar med hjälp av våra företagsrådgivare till att bli bra företagare och sen till att växa också. Tillväxtföretagen är en nyckelgrupp. Ägarskiften kommer vi att ha med i vår repertoar också förhoppningsvis. Så hela det paketet ska fungera och det är vad vi håller på med regionmarknadsföring, attraktion, så det syftar till bara en enda sak att företagen ska trivas i vår region. Härligt. Ja, osaajien houkuttelu on edelleen tärkeä aihe Pietarsaaren seudulla. Miten se tulee näkymään ensi vuonna? Kyllä me ensi vuonna ollaan torilla Com Heat, tule tänne tapahtumassa ja toivotaan sinne paljon yhteisiä toimijoita. Me tehdään se yhdessä muiden toimijoiden kanssa, mutta varsinkin elinkeinoelämän kanssa yhdessä. Sitten tulee hieno tapahtuma, jossa myös alueen sisälle markkinoidaan siitä, että alue on kasvava ja kehittyvä, mutta myös ulospäin markkinoimme aluetta ja seutua ja työpaikkoja. Mahtavaa. Tack för det här. Hur skulle du snabbt summera året som har gått? Det har varit mycket. Jag tror att vi har haft rekordantal deltagare på våra evenemang sammantaget. Vi har haft ett otroligt aktivt år och det som har efterfrågats väldigt mycket är olika typer av information kring omställning och företagens omställning till hållbart sätt att jobba. Och där har vi nog
försökt svara på bästa tänkbara sätt på den efterfrågan som finns, och jag tror att vi har lyckats ganska bra på det också. Fint. Fortsätter vi det arbetet också i nästa år? Det kommer att fortsätta dels genom projekt, men också mer och mer i vår ordinära verksamhet. Fint. Då återstår bara för dig att hälsa god jul kanske. God jul och gott nytt år. Vi ses nästa gång.